Och vi får lägga fyra vi en prata vi Joruna Ludvig som har varit efter att hon gavsta spela så får hon under vänjare gärningen och det har hon så finns vi i 6 år ett sånt nu. Alltid. Välkommen Jorun. Ja. Hvis vi börjar vid början först så varst du 23 år gammal så varst du tvungen att gevast att spela. Sinnesliga varst du inte mätt men kroppen säger stopp. Och efter en tog så först du så under vänjare gärningen och i första omfärd som hjälper vänjare i Kinle. Tja kvinnon. Hvis vi spolar tog in efter till ta du fick det tillböje. Jag förstår inte. Hur säger du ja ta det ringte? Ja. För det första så var det öliga klock ta det ringte. Tog jag att som du säger jag var slett klar att ge oss att spela om boll. Det är helt att jag är i flera år att rätt men det fungerar så inte. Så hej jag en paus här på 2 år. Och fick öliga gå tog hemma för att jag var ute 5 kvällar om veckorna till nu kunde jag simpelthen göra allt. Jag så först stå hemma och vaska kläder och jag fick en etnolare här och jag har öliga gå tog och jag träffs inte så väl och i tog. Långtist öliga jag om man i hötterna. Men jag visste själva kvät långtist efter och jag visste jag kunde spela. Så ta i Rune Moore var det som ringde och spurte nu finns det en vänjare ur Kroatien. Och hästen här har sett som trade att hjälparvänjaren skulle vara konfolk. Och så tar han syr detta och så jag lovar så att jag ska ta det och allt det. Och ta för att alla tar Kjeli tankarna faktiskt igång och det spelar helt säkert spela med och han är för laga konfolk och do i det och så är det en likare som själv har spelat samma vi för det fungerar. Men och jag visste inte om jag tunte jag vara vänner och dotte jag vara vänner då. Men så att när jag tog så jo, jag prövar. Jag säger bara ja och så måste jag bara gänga som det gänga ska. Och är ju öliga glad för att jag säger ja, så jag lärde öliga nek, men det var ordentligt att leva på det. Det var alltså bästa li och det var kjentelslige som hej öliga hoa förväntningar, det var gott li. Och det var tjejna vänner som slett inte kände. Och kanske, hvis man huxar efter så hej det var inte bättre att jag visste vad min uppgåva var som hjälparvänner. Jag visste inte ordentligt vad mina förväntningar var och vad förväntade jag till mer. Vad skulle jag göra? Och jag helt faktiskt att den första tiden blev bara en sån som skulle hjälpa henne som något som vänjer någon och på plats i förrjun och det blev för lite av handboll och jag visste inte ordentligt hver jag i åperdena skulle jag hitta där upp kvarskuld eller vad ska jag ja. Men det gick fint och jag lärde ölen men det var ordentligt att blev bläkad ut. Så tann tydligheten som Klaus tog sig om Johanne, hon var kanske inte ordentlig här till affärerna. Nej, alltså och det så ses att till ölen är kvent i handbollen så är han där och man är resten bättre till det men ja, det är ju inte så prat vi än nämnt om vad blir förvänta, vad ska du göra och sånt ting och det är ju öliga gott så tyder det att hvis man hej finns det. Efter det så är du för det mesta vänner tja Tannarengun, Genton och Dranjon och i har en av fjärs och Chaldron och nu är det ungdomslandslinjen. Du säger firmar i telefonen tar vi tås av samman att du är kappingar människa och du heldur att du säger att du inte har ägnat det så väl som vänner till småböten. Hvor inte? Ja, här har vi eisen varit en sån föräldrar vänjare inte utan då de har haft arbetnat och jag har alltid spalt själv så jag har alltid prioriterat det mest men jag har gjort till och så har vi steg till och 8 kappingar vi döttrarna och sånt och det är som det ska vara ordentligt gott att skulle ha chansen nekva spel och inte tälja mål men jag visste urslitna ötlodist någon att kvinnan alltså så är då inte ordentligt att man får in att inte till mål. Alltså, jag vill vinna och jag vill så urslit och inte ända vinna men eisen jag såg att en likare blir bättre till eisen i sig själv att vinna. Och till det här alltid jag kan lägga
fokus mer och do bättre att kanske att lära dig en av så fint det och det taktiska och sånt ting. Så du fann köttet det av att det var kanske att ta kappingar element blir sån starkare att det kanske här du ska vara. Ja, det fann det väl köttet det. Hur snäggar arbetstimmar nu kräver det om viken av vara handbollsvänner så här så hugger vi öllon till ju fyrreigingar till flottningar till vänningar till dyster och till samskipande arbete av ett möjligt slag. Hur snäggar timmar brukar du om viken? Ja, jag sett mig tälja att jag snackar vid telefon och det blir ölen alltså det blir nästan som om vänningen är den minsta parten. Så jag så är det Facebook-balkar, likar Facebook-balkar för äldre och ut här och bo här och så ska man hur ska spela Hässelin och hur ska spela Hässelin och det är öliga kvar uppgaver som kanske inte är så öliga stortliga som väljare som eisen hör till. Och tar jag nu kommande kapping ska jag träna första eller 12 och gentre 18 och gentre 16 så är det och då har vi runt räknat till att det blir i med allt 12 timmar som är bruk till handboll. Så är det så det syns att vi står onekt för äldre som rinja och spyr om så och det tar eisen tid det ska stå eisen ta där tid till så. Ja. Nu nämnde du Janne att din främsta kvalifikation att du får underrättat det var att du var kvinna. Själv så spelade du under bara 2 kvinnliga vänner som var Lotte Sørensen och Sigrun Mikkelsen. Hur minns du det här? Ja. Jag har terboar tar jag vara ungdomslandslaget samma med ungdom som sitter här kväll. Och 16 landslaget var det Sigrun Mikkelsen och då var Sigrun ordentlig välmakten i nästan hon spelade själv och hon har en extrem auktoritet för sig och ta lustig bara respekt alltså och I minns det nästan som att det var så frialigt hon säger något alltså det var ordentligt man trodde inte att på att den goda maten alltså hon var en öliga goer vänjare som gav oss nekv ta men jag tror att hon var landslagsvänjare så har vi inte prövat det dagliga I klubben Lotte Sørensen det var inte annorlunda hon var vänjare och I där vi var ju 18 landslagen och 1 landslagen och hon spalte samma vi och i Kynle, Kynlinon, vi spalte av bästa linon, där vi var 18. Och det är så att jag syns annorlunda att det var landslagsvänjaren som då faktiskt är mellan min vinkorna vid Eisne. Men det fungerar Eisne ordentligt väl. Och jag minns bara gott av Lotte om att hon var en klok vänjare. Och hon var öliga god till att geva läkaren någon apert, simpelthen att styrt och bara gör kardinal och bara och täcker så är snälla läkare växa och I min samföring så jag har faktiskt jag bara gott jag minns då tar på kvinnliga vänner som jag har haft att som undrar mig ta I hukti är att kvar vänner I bästa kvinnodelen I handboll I det så fann det bara någon som Sofos och Inge och Helge och Nikolas och Paulo och Kare det är Faje kvinnliga handbollsvänner och I främste rød. Hva heldur du årsøken til det? Ja, jeg råkner vi til togen. Altså, hvis til øye togekrevende det var vänner til mer togekrevende enn å være spillere I best del. Nå var vi bara første del og var hjelpervenner og kjønnskvinnen og ta jag var hjelpervenner ta fra det det øyelig brøtt, så det video, så det taktikk, og så det et og et. Og det øyelig togekrevende, det råkner vi at det tog. Og så halte jeg sånn at konfolk så sånn at jeg må ha alle papirer og det I vil skje I alt sånne. Og det til reisen tog jeg få. Og jeg halte jeg sånn at det ofte det så ikke bare at jeg selv har spalt, at da vi konfolk får bøtt, så kjøves vi. Så blev vi föräldravänner I U8 och stäcka oss och ta det sånt där. Vi var väl ringt för att komma igång att nekvar. För lucka tacka fäder att du säger om papiren I Janne. Jag vet att I politik här ser jag att för kanningar eisen I förjon att kvinnor är mer självkritiska än män. Att kvinnor håller sig inte vita sån om politik och det gör att det attra sig vi att ställa upp men män tar hålla sig ju vita allt om allt. Kan jag att du fler skriver av handbollen eller? Ja, jag just. Alltså det är inte sån tankar som jag har alltså
ta jag blev sport att ja men jag vill inte vänja upp inte på bor och knäcka och så kunde folk bruka ta emot mer och sånt ting. Ja, jag hade helt outjust att vi kunde folk är det och så kritiska mot jag själv alltså vi sätter för en krutlock själv snackar bara att säga ja och så ser man kvar för den. Du nu är visst som vänjar ju i 6 år, du är färdig under vänjar i uppbyggvingarna som handbollssamband bjöar. Vad är ambitioner har du? Ja, jag har alltid sett mig hur ambitioner både som läkare och som människa, men eisen som vänjare. Jag har alltid mer att få att tejpa på man kan få. Det är inte tog, men det är alltid mer. Jag är alltid mer att vänja ett bästa liv. Jag säger inte om det ska vara kvinnor eller män. Det har vi ambitioner till att bara att vänja ett liv i bästa livet. Och så eisen jag vänja ungdomslandsliv eller landsliv. För det är särskilt. Det är att komma så högt som man kan. Ja, du fick en för tansporningen. Du var ju eisen var föräldravänjare och test och så. Där stod en eisen? Nej. Ja, okej, det är döttrar spelar vi första del då i Chalder. Ja. Men du fick ju också för en för sporningen att alltså om mammor kunde vänja dranger. Alltså hur det här man? Hur fick du tansporningen helt då? Ja, det var dronkeren som han spelar ju i H1 och här skulle jag hjälpa till. Det var sånt där skulle partillekupp och det är också avhängt av hur föräldrar är ju kvar ju organchen. Och akkurat i Lino som han var här var inte pappar som kunde tracka till. Jag kunde kanske nämnt att tar ranchner som var i 1 år yngre, tar det inte min en tjejpappar som stod jag så i linne, klar. Så spurte det att vi onkel skulle ta sig av dem och jag kunde ta mig av dem. Det var ranch 16 då, akkurat för upp. Det allt här kunde gå, det skulle vi lugga väl. Men så var det flera som spurte i att alltså kan man träna, alltså kan finna ranches ju i att en mamma tränar och det var flera för blev spurt om det och jag halt faktiskt jag fick inte ett över år från ranchen och helt inte från någon föräldrar så jag halt att det gick helt okej. Men det är jag halt det är inte så snär att folk skulle träna jenter. Men man folk där kunde eisen gott träna jenter. Jag till dömes nu i FN-finalen och eisen i utvarspa håndbost som vi kör höjta. Och jag blev begynt om att utvarspa mansfinalerna. Och det var öljande folk som kom i och yngst mer till lucka. Wow! Utvarspa mannfolk håndbost. Det var flott. Så alltså, det är eisen inte det här att quiz det. Så här är kanske också vi huggborn nu är hövudsämne kväll till hur vi får fäter och i flera vänjar och hur vi kan männa tar vänjar som är hvis du ska geva onkel som hever men kanske ivast i eknom evnon eller inte vet hur vi kommer ska släppa fram ät hvis du ska geva en slukon en gårå vad är det så det? Ja, alltså hvis man helter att man tog med till att vara vänjare så hade man bara ska ta fatt i onkran och i klubben som man hör till. Och säga som är att jag tog mig väl att hjälpa till, men jag vet inte om jag kan brukas bara över ärligare och tracka till. Men så hade jag inte det en uppgave att jag har nämnt och att ta fatt i vi kommande och vita. Alltså vänjare hänger sig och tror någon och skulle vi där klara lofta time som bjöd sig fram till det krävande ekva bjöd sig fram. Det är inte vanligt för jag kommer föringar bara att tracka fram och säga att jag kan alltså gott det där. Och eisen är att hvis man så säger att vi är i en töjme här och man inte ständer ensam att leva på en vägen. Näka det som Klaus kom in och att man är flera till uppgåvor som man kan lena sig sinter uppe att omkron. Alltså jag blev här spurt om att vänja ungdomslandslivet i Genton. Och till så först för, kjent 15 år. Och jag var liksom okej, ja. Och så hörde jag bara vid att det var, jag skulle vara vänner samman vid marscher. Och ta i väst inte 1 minut, så säger jag. Tog jag att han har provat det förr och hvis jag ska liksom,
Jag har vänner runt men jag vet inte i landslinjen och hvis man kan lena sig upp att en som mark så är det fint. Och det gånger fint. Så det är alltid väldigt viktigt att man inte ständer ensam där från tar man börjar. Det blir ju så. Nej. Att som du nämnde just det här är att felöjne här var kanske ofta bästan hur att sprida till som Eisen var ordentligt god som spelare som här var en rymliga flotta spelarkarriär att det är de som blir byen. Kvar kunde felöjne göra helt då för att ja, att en bredare ihop av folk väl vänjer alena att inte jobba någon eller vuxna. Ja. Man ser det öle ofta när att de som är ordentligt god i Trancher, Jenter och Archan, de blir byen om att komma och hjälpa till i Jenter första, andra första. Nu är det kanske ett luxusproblem i nökron felloven i förrjun i håndbollet att det har varit för dig folk. Så tar jag spelaren blir Archan så är det inte plats för dem att vänja vid den bästa linan. Så jag också att man kunde kanske göra det inte mer här vid lofta timon så det blir helt väck. Jag faktiskt känner rättlandet som blev helt väck ur håndbollet och körde plats för dem där. Och här kunde man kanske funnit en 5 vänner. Alltså så snart som kommer jag till och så att jag hade inte att det är präkva att det är bästa vännerna som har varit där bästa fotbollsspelarna i Lums. Man kan gott vara en god vänner själv om man inte är så eller god i handboll alltså ett är utdragant för tas själv. Att ha det vi fick till och i häst nog färre tror vi en årsskifte man löte men tack för det. Jag hade jag vill klappa för henne. Tack. Så eier Eli Hense Gulve. Han samskipar vänjare utbyggvinnsna til fotballsambanden og han fører greier som det fra hvordan det er ganger fyrir seg. Ja, hör du med? Det var gott. Ja. Eli Hense, 35 år gammal. Kjalt om du kör så snart ut. Har vi arbetat i flere 20 år som lärare. Hej fram till 2016, 2 fulltidsstörv. Och vi ser inte se det för kon men vi ser till kon på så att tror jag har vant ödlig och i en fälla och här har vi varit allt mot liv. Jag har haft alla poster ut i samma fälla. En av var formauer, liskibare och spelande vänner. Så i 2016 har vi arbetat fotlat i fotbollssammanhang. Jag har varit runt om öll landslinje och manfolkasöjner. Och det här började vi i 2002. Jag var tog det från över 41 år gammal ta i spalten min sista dist. Jag var given en 2 år framan undan. Och då är för en 5 år sedan en skajel blev spurt vad minns du bäst från någon idrottarlöv? Så också i 2 minuter. Och så jag har vitla vunnit FM och Steipa Kapping och jag har sitta vänner och bunch att ha trust och snaskårar och så framvis. Men det som jag kom fram till det var att halka dojta var stått till att spela och i bönnen hemma sante ta och i början var slien. Det var det bästa. Jag har ångan vänner till jag blev vuxen. Först för jag vänner att jag spelade vid 3 delt. Ta kom en där det var först för hejan ordlan vänner. Och jag minns så öjligt väl det första han säger vid mig. Vi hade spalt när i eie. Det var första det spalt. Jag var 25 för oss side. Jag visste det alla lojt och fotboll, men jag älskar fotboll. Så jag minns han säger att vi kom till vänner. Alltså, Elis, jag syns faktiskt var lite för mal offside. Och så spelar jag det.
för 2 år så gärna ta hejarna framlå med det här våra vänjare. Och så var det en spårning, hur är det vänjare? Och här har jag skrivit anskon, så jag har aldrig skrivit bara anskon. Och här svarar jag, I'm not sure I would know the answer. It's probably some kind of love and passion. Perhaps it's closely related to being an addict. Or even perhaps a hunger for constant recognition from others, players and parents. Og så nevnte jeg eisene til at være parster av onkron som større enn han sjølver, hadde det egentlig ikke, hadde brukt alt. Men det betyr jo veldig nægge. Det har jo givet meg nægge. Men akkurat hvor jeg har brukt alt mot liv, og jeg sned, det er alltid ikke ordentlig at det vet. Ja, det var tarbleit og drangene. Han skal ha fytter og ikke skjelta. Låt så gjett nå. Jeg venner som fytter. Så jeg ikke får fytter. Her er bare fytter. Jeg synes det er litt. Hva er det? Jeg vil si at han skal lære ting og møte til tøyene og møte til venningene, men allikevel være sin strenger. Er det sånn? Ja. Det var överraskande. 2 år så gärna. Hette att vara vänjare. Jag tycker att det är inte ävet galtande kvad tar ratta i helsta som spårningar som sätter då det. Signar sig det är fantastisk. Han spurte, eller han säger brev, du är så mänsklig. Så också, herre god, som man spyr en person där så menar man att onker är omänniskoslig. Det är avvärst. Men det är ganska ringt att säga vad det som vänjaren ska häva. Det näka vi tøyene som man lever i eisen. Altså, en av dem har slett ikke bruk for vennjar. Nå vennjaren fremst av paddelen. Alt snur som vennjaren. Og han må ikke være forfittor, han må ikke være psykopat, han må ikke vinna, og så gjør. Vi har en rævlig sterska mening om at det her er å være vennjar. Hadde jeg skrift. Og tog jeg alltid, som eisne Klaus var inne i, og Jørgen nevnte det, hun kunne ikke vinne bøtten, sier hun, hun måtte vinne. Så er det her vi at vi er gauer sammen vi. Et av første minnes da jeg begynte at ta vennjarskajene, og det gjør det medan jeg var spelare. Hakst og vennjar oppbyggning i førjen, tog medan jeg var spelare i beste delten i førjen. Det er alltid veldig viktig at det her er finne søgna hit. Jeg kommer til å lutsindre nå hvordan opphav vi er. Her, ja, det er den tekniske parten som kanskje ikke er 100%. Iveskriften kommer så ut, men lukker meg ikke. Fotboll er gammalt spill i førjen, det blir det første i 92. Så er landskapping, første fyr i 42, det er menn. 44 er åndjekapping, det er 8 donka bolt. Og i 45 kommer kvinnerne vi, og det er 60 som vinner første førjemasterhet. Da vi tar som vennjar i utbygging i førjen, så er vi rymlig tullja av det. Og nå gjennom 44 er første vennjar av Sky av overvedelig Gundadelle, og det er samstarv i danska fotbollssambandet. Men om mian 90-ene, så får FSF fotla arbeid skilta tannåt at det er vi som har i større mån og er egna folk som underviser av vennjar av Sky. Her er vennjar av leien, og jeg skal ikke bruke noe tog på det, men det er en C-utbygging, C1 og C2, som til trusstøymer. Og for jeg kunne ta en målvergeutbygging som er her, så skal man ha ikke se, og ta trusstøymer, undan tog er en byrjunarskaj til målmenn, på 20 tøymer. Og så får man vujer opp i kibane, B-utbyggingen er 120 tøymer, og A-utbyggingen er 300 tøymer, og så
finns pro-utbygging, men ikke i førjen. Og høvesårsynsen nok tann, at UEFA sier at vennjerner og i overste deltene skulle ha hakste utbygging som man bjør ut. Så hvis vi bjør ut, så skulle vi sette pro av stånd. Og vi vet ikke ordentlig ennå vi det var grunderlig fyrt. Grunderlig under FSF vennjer utbyggingene bygger av UEFA Convention, og hon var første fer av papiret i 1998, og til 4 høvesgrunter steinar som skaper innholdet, leikaren, vennjeren, spillet og omkvarvet. Alt innhold verur lagt i hessar 4 kassarna. Enda malcha UEFA at man skipar felags europeisk grundarle. Og til beina vi at man trygger seg kvalitet, men eisene, kan vi munner i AU-bygging for til ødlene London i Europa og arbeide. Det trygger mer, vi sier, donalig nok og feil til på at det kan arbeide så høyt oppe som mine papur løyva. Jeg skal ikke, jeg har knappet ut, så jeg skal ikke tjøkke en gang alt det her. Eins, det var, nå minnes jeg ikke navnet til det her, til å begynne, hva sier du? Kjersten. Hon sier, da hun presenterer jo, tror jeg, det er helt salig avhver. Så sier hun Klaus, og alt det som han heiver, og så nevnte hun Jørgen, og så nevnte hun Eli Hense, og så sier hun, det kan være at du kan ta akkurat Vitterheim. Men kunde Jørgen og Klaus ikke ta akkurat heim. Men det som lærte i kveld, det at jeg har haft denne fætene av fotbolter arvelse enn utdraggreiner. Her kunne folk ikke ordentlige få løyve til å komme inn. Jeg har helt det at alle hinner utdraggreiner, her man lusta og det ikke kunne folk vi, men av fotbollsmenn har helt det, og så fann kunne koner ha skilt for fotboll. Men nå sier du faktisk akkurat det samme. Jeg fikk også det hjem vi. Men hvor i himmelsens navnet kunne konefolk ikke vite og do akkurat samme som menn da det kommer til utråd? Selv om han kunne det. Men vi strøyes vi familiemønstre og i fotboll nå. Og hva gjør vi til det? Jo, vi drøyner at legge skai sammen og hava skai bæra for konefolk. Ikke nødvendigvis tog at det det aller beste. Men som onkel kona sier, eller onkel dama sier, da vi hadde et skai som vi hadde lagt sammen for første fyr, som vi kallet for vennjarleien, at nå kunne vi ikke tia, vi kunne ikke boie en til maveren, klokar seg, og tåsar, nå må vi teka år. Og vi hadde iver 20 konefolk som første skainen, og det som var sera godt, det var det, at da vi så forvojar i kipene, B4, til den sørste parten av B-utbyggingene, da var nødjo konefolk som begynte. Anker sitter her som gaust etter vennen, men det var nødjo som begynte. Og det var rekordhøgt tal. Men familien minst ikke åkken sintor skeikla, og vi har bruk for konefolk. Vi har bruk for koner jo her. Men det absolutt ikke utan koner. Sier at det var lillene til et sånn natt. Og i fjør hadde vi noe som vi kallet for leikaraleien. Det var spillere, nuverande og fyrverande spillere som møtte oss. Det var eisen så skjermalagskei. Og det var utrolig godt. Og som anker, jeg vet ikke om det var Jørgen eller Klaus nevnte det her, at det at man teker vennjer utbygging medan man i gongt. Det alltid utnytningen av meg. Tog at hvis man først fer noe dum og setter seg ned som Jørgen sier, gammal nå finner man på affärsång som du gjør det, og gammal nå finner man ekva tog, men man finner det som det, og hva i himmels navn jeg har gjort. Jeg har faktisk ikke annet gjort, utan være lærere og runde etter bolter sammen vi og selv. Det blir en pastor av en og selv. Og vi har bruk for det. Det ordentlig deg folk. Og i samfunnet, her og i et kvart blir en pastor av en selv. Om det så fotboll, håndboll, eller simjing, eller
jeg vet ikke, og et annet som er sjånlager eller et eller annet. Men hvis man virkelig skal røkke mennesker, så må det bli en pastor av en sjål. Jeg må mene det hvis jeg skal få ånder og halte det spennende. Jeg skal virkelig mene det. Det skal lyse av ødlom brøkton at jeg elsker det. Og det var tog jeg også at jeg var smådronker og kastet meg i bønnen og var møyskiten og holdt kjelt av det kom hjem. Du jeg roner rann av meg. Det var løyve. Jeg har ikke hatt med å gjøre det enn. Og det avgjørende områdende at venjer utbygging hesføren til FSF eisen avspekler verleggen som vi sutja her opp. Og alt det som Klaus sier, og alt det som Jørgen bär fram, kan det bare nikka negv til. Så er det sånn at det er avgjørende nejut at hava gauar opplevingar og i tog som man er pastor av. Så er det sånn at man, som hesar her, jeg har alltid hatt det Arjun, det er overfor å sparka, at man spiller fotboll alt livet. Jeg spiller i eisene. Nå det enda blir så at jeg spiller innenfor ganske fotboll. Selv om jeg klarer å renne litt ikke, men flere av dem som jeg spiller sammen med, tar klarer ikke annet enn at ganga. Og det er uluksalig hundalig. Og det er så snart det skal være. Jeg gitt at vi kommer inn av negv under vi skiftet som vi kan snakke om, men dette er øyelig områdende, og i venjer oppbygging, at vi framæla folk venjarar som flyta sån hugbor ut til spelare så det blir pastor sån här allt löjve. Och inte var rinkar upplevelser. Jo, är som Jørgen halka då inte sträv jag tappa. Och jag har tappat så förbannat. Men det är ett aktion väggre. Ta i så solen skyn och nu ska jag nog fyrstan det. Men ta i så solen över skyn en där. Ja, men så är man fyrstan. Eller 16, og man kan alt. Og så kommer regne, ja, vi bojar bare et sol. Så skal jeg venner og bygging være, her vi ber fakkelen bojar. Det er ikke særlig mansligt at gråta, og særlig ikke i allmänna rummen. Det har en prest, som damer så utrolig vel har lustet, som Sorine Gottfridsen. Hon damer ikke menn som begynner å gråte alle togene i allmänna rummen. Men da jeg så ikke det her brådet her, så følger jeg en klump i halsen. Og jeg prøvde faktisk ikke sagt om uidrottet tilværet, enn jeg bare visste det her brådet, og så halte jeg at dette er akkurat dette snursom. Dette her tenker sammen om alt det som Klaus sier, og det som Jørgen var inne i. Lusta. Høyre vi dette når jeg selger vel? Han selv hører meg heller ikke. Høyre vi dette når jeg selger vel? Hæ? Ok. Ja, nu skal jeg... Ja, det er det. Here we have a juvenile onset diabetic with poor circulation and diabetic neuropathy. As you can see, these are diabetic ulcers with lymphedema and evidence of gangrene. Questions? Any osteomyelitis? None apparent, although not definitive. Treatment to stabilize the blood sugar. Consider antibiotics about the amputation. What's the name? Yes, thank you. Let's move on. Ja, passar ikke? Hallo, jeg her. Altså, hvis ånden ser meg, akkurat som det ble sagt fra meg undan, hvis ånden ser meg, ånden vil kjenne meg, så kan det gjøre akkurat samme om jeg do jeg gjøre 1000 ferner det her, legger han brinken og saksasparkjene maler og så er det. Hvis ånden legger mest til meg, så kan det gjøre det samme. Det er likelig initiativ og åkken, at så ikke er så folk som vi arbeider sammen med.
Ja, som jeg nevnte, jeg er arbeid som lærer, og det er alltid likelen til at etnast er som lærer. Lærer og fotballsvenner akkurat det samme. Hvis du skal etnast, så må samskifte relasjonen mellom det, og det er folk som arbeider. Hvis det ikke rikker, så kan det gjøre det samme. Jeg elsker å sitere en amerikansk Corables venner som er John Wooden. Han sier, I don't care how much you know until I know how much you care. Alt er gjerne. Ok, jeg kan ikke bli landslisvenner her oppe hvis jeg ikke vet om fotball. Men det er få som kom opp her. Det er bare noe helt få. Hine ødel, vi er så reelle viktig her nere. Og den gode baden av ungdomsvenneren, han minner ikke sørst om Amor som sitter, jeg vet ikke at han sitter på en tre, men lykke mye, men han sitter en pool som reker beint og hjertet. Det er hovedsoppgaven som danskeren begynner ved å si. Hvis bøttene kommer etter, hvis de elsker dette her spillet, så er det jævlig avgjørende. Det som man gjør. Men ja, det venner ikke ensamhet. Mammaer får ikke så ofte skåte, men vi papper, vi får ofte skåte, og vi skal ikke være til vid som åker brosten og dreimer som vi flyter i spillerne. Etter bøttene tjogen. Jeg er tro i bøtt, vi er tro i bøtt, jeg er venner til ødel, teimen, helt opp til det jeg har vært, så snart. Eisen tar det over vaks. Og jeg var til støv, som jeg halte at onker kom inn, og Jan er der, som fyller, og nekker venner som jeg ikke nekker, at de eisen sier nei til gau, var møvelegger, som eisen kunne ha givet mer penger, men jeg helt halka døy til strev. Hvis jeg får en kræst henne, og bøtten jeg spurt, babba, hvor skal venne åkene det? Og nu skulle jeg grada litt som de er, nå offrer jeg seg. Nei, jeg var øvrig. Jeg elsker hvert eneste 1 minutt av tog at venne fra Oshei-genton, helt oppe på allandslige måneder. Og jenter er nekka det beste man kan venne. Og det mener jeg helt seriøst. Jeg kjenner efter at jeg aldri brukt 20 minutter mer enn 8. Takk for det. Ja, vi kunne gjøre for en byrja vi tykker på av. Alltid andre mikrofonen rykker gjøre for den. Nei, men jeg vet hva vakker spiller i håndbolt. Høvespurningren som vi setter i kvöld til utrådta sambond og einstøk fele. Og i første leie kunne få fæter i vennjæren, og i øren leie hvordan vi varvaida vennjærer og menna er som vennjærer. Og om vi områder så tilgångene at rekruteringsene av vennjæren først, så høyres det ofte at utrådta fele i Breien, Høbja og Torfers. Vi er få av vennjærer. Eller du nevnte at du har haft alla uppgifter i B1-affärs, men jag tänker att du känner ur B1-affärs till döms att det tror på att få folk att vara vänjare. Ja. Brukar. Ja, det är det helt säkert. Hvis vi får några år att du innan ta i oss spalt, så vandrar vi inte lyckan som det har varit just det. Och det här med att nekver kunde ha en dubbeltlejklot. Man kunde gott spela og vennja samstund. Så det har vi faktisk nesten gjort alltid alt det som er minnes. Men tar vi så social 15 og 0, tar vi begynner man å vennja nekk meira, og fotbollen blivur så i sommerførene ikke professionalisere og så eller så. Og tar har vi så her spillerne ikke tog. Og tar vi da bruk for enda flere folk som kanskje ikke har spillet. Så jeg har alltid hatt ødel fel å oppleve at det er ikke bare at få vennjere. Og vi så ikke det at nok som jeg, for jeg har, for ikke å si ødel, jeg har en
hövus ungdomsvänjar som om för vi nu tampersoner nog så negg. Men vi så ju eisen att i fotbollen är att och det är ju ölla lunch att utländska spelare komma in och det är inte så självt att här eisen röja händan likloten att vara vänjar. Men det är fullt och helt det som han säger det är att det är fler som kan ta en uppgave och alltså inte nödvändigtvis för att vara alla tojerna till varje vändning men så kan man skiftas om. Klaus, på et mere personligt plan, da du begyndte din trænerkarriere for, hvad sagde du, 40 år siden? Næsten. Hvad var din drivkraft tilbage dengang? Drivkraften var at blive i fællesskabet. Ja. Jeg blev skadet på det tidspunkt, og har jo ikke været mere end 15-16 år gammel, tror jeg, da jeg rev korsbåndet første gang. Så det var fællesskabet, jeg kunne blive i. I en periode, hvor jeg var skadet, så begyndte jeg på den måde, og så var det en ganske lille klub, hvor man var ligesom opfostret i at skulle løfte i flok. Så det var drivkraften. Det var i hvert fald ikke ambitioner, men det var mere, jo ambitionen var nok at være en del af fællesskabet. Vidste du, at du ville ende der, som du er 40 år senere, eller hvilke ambitioner gik du ind i? Jeg havde ingen sportslige ambitioner. Nej. Overhovedet. Og blev jo også i den lille klub, indtil jeg var næsten 30. Og jeg tror, hvis ikke det var fordi, at jeg var så heldig, der kom en overgang i den klub, som var ekstraordinært god. Og det var så på det tidspunkt, hvor man kunne holde på spillerne længe. Det kan man ikke længere. Så der var jeg også heldig. Så var jeg ikke kommet videre. Så havde jeg blevet der. Jeg havde det godt. Så det var især det at være en del af et fællesskab, som motiverede dig? Ja, helt sikkert. Ja. Jordan, det hvis du har svært, så det ordentlig som vi glad for det. Det greier iver, men det at få flere venner til. Vars til gosse føres fel, og i breien har vi tvørst om utrettsgreier. Gosse til kunne gjøre det, Nej, jeg vil ikke ordentlig endelig svære på det, men det kan være sindrig noe til som Klaus var inne, jeg heter her ved at da du spørst en og en, kan du hjelpe til vi kjente touche. Så det første man spyr er ikke noe annet. Det som man sier, at spyr flere lysen, det er ganske en veldig god måte at få lett ikke sånn at jeg kan presse folk skal si, ja, hvis du sier ja, så sier jeg ja, og så er det ikke sånn at vi skulle bruke på dette. Og i halvtid eisen, det er troplager nå her, jeg synes i kapprover, her er eisene, nu er det blivit så snart man ska eisne være venner i kapprover, det var det ikke det rådet. Og det her er eisene, som det er trobelt å få seg venner, og bøttene trener tulja, det er ikke noe hattartøymer, så hvis du hever et arbeid, så er det eisene ringt å komme og trene Tranger Gente Touch til Holgen 2, det er mitt i arbeidstøy. Så tog det är ordentligt ringt, men hade kanske en laster att sprida fler sen och lägga upp till att det är större timer runt om kvarnargäng. Så kanske vi är någon huvudsamskibare så kan man få folk mer in och hjälpa. Jag syns att du inte vill så bindande att du... Ja, mest tog ju råkning vi till det som folk håller sig efter vi har bindat sig till tog att det får lägga tog. Här var tid. Och vi märkingar. Och så ska du bo i. Vad är det? Ja, det är spårningen. Är det adress? Du är människoslig, Eli. Jag spyr om du kunde sätta åra eller Tjekasa-syndrom efter vi har lönt av vänner och självbådna vänner. 4 månader vansar vi på avgång ganska. Till att bära diskutera det och få Klaus och sånt vi. Klaus, jag tänkte på det här med om I kunne prøve at sætte nogle ord på det her med lønnet og frivillige træner, altså fordele og ulemper med begge dele. Ja. Ja. Altså 4 måneder vi at folk får løn
og folk har det som arbeid, det er vel det at de har bedre stunder. De kunne sette seg inn i vidskiftet, de kunne planlegge bedre til de har togene. Men vi vet vel at penger i sjølven ser ikke løsningen. Og da han tar seg om foreldrevenner og Janne, så det avgjørende. Og vi vet vel at vi kunne ikke lønne ødelen. Det skaper av oss tropeleggere og utrottar landslænen, eller det kan, at onker får løn og onker får ikke løn. Men det er altså ikke 4 måneder vi tog at folk har det som arbeid, men ikke noe garanti. Det er alltid at de har sett og opplevd og i munnen og utrottarlivet. Jeg har ikke funnet et øyre for mot frutgjør og uttrykk før det ble fulltidsettere for oss sammen. Jeg vet ikke om det var så, det var sikkert et ussaligt svær. Jeg synes, det er et vanskeligt spørgsmål. Fordi det er så nuanceret, og det falder, synes jeg, stadigvæk utrolig meget tilbage på træneren og personen, og trænerens motiver ind i det. Fordelene ved at have lønnede træner i mine øjne er jo, at man kan stille større krav. Krav til, hvis du som forening har et værdisæt, at du har nogle politikker i forskellige aldersgrupper, og hvad det er, man skal træne, og hvad det er, man ønsker, at spillerne skal have med for de forskellige overgange, så er det væsentligt enklere at være tydelige i forhold til de krav. Også hvis de ikke honoreres, hvis det er en, der får løn for det. Nu skal jeg passe på med, at jeg ikke bliver for generaliserende, men jeg synes, man skal passe på med på de lønnede trænere, at de ikke er der for deres egen skyld og for at komme videre. Jeg synes, forældretrænere skaber et stærkere lokalmiljø generelt set. Jeg synes, at de kan være med til at skabe noget kontinuitet. De kan være med til at skabe en større social ballast i de her børnegrupper, hvor at jeg nogle gange oplever, at den lønnede træner kan mere være der for deres egen skyld og for at kunne komme videre, og dermed så kan man også komme til at skulle skifte de lønnede trænere oftere end de andre. Ja. Tack till Boy, men det är först. Ja, att det var jag hade ett svärsta svär på. Jag halt faktiskt det var bruk för bavon. Kanske inte alltså föräldrar vänner halt det att att tutninga mycket mest av det här var i utrustning och så kaffe utrustning. Och ta ofta en ambition när vi att bara vara där och hjälpa till och till ölla sånt, men uppgåvan är det så enorma nu för just så fälla att det kräver ofta en samskipare att alltså i en handbollsfälla är det nekvedister att hålla stora och så skulle det flytas och detta och det är eka tog cha en vänjer alltså för mot vi kommer att tog mig ordla väl att vänja men det tog mig rävligt att han pasten att flyta dyster och så är det helt vatta och det kanske är lättare att finna folk som får lön för det men det kan eisne hava ringa filter till ofta när sett man en samskipare och så tvär flor ett smäck samskiparen ska eisne taka bästa lie så släpper vi från att löna för nekvona och det kan visa sig att vi kommer inte kan vara gå över bött alltså då ordlar väl vänja bött men inte bästa lie och ja jag vet faktiskt inte hur man ska svära det är ringt men jag har alltid vet bruk för bavon och en marsk alltså man ska det må vara det som klubberen vill ha fram i sånum som heter avgörande och inte avgörande att den vänjer för lön. Måske i forlængelse af det, Claus, så en følelse, som mange trænere måske står med tiden, er, at de føler sig udbrændt, de føler sig ensomme måske i den trænerrolle, som de befinder sig i. Er der noget, en klub kan gøre for at modvirke, at det sker? Ja, jeg synes jo det med at skabe bånd på tværs af grupperne kan være rigtig vigtigt. Jo taget fra
taget fra fodbolden tidligere, det er med at have en 25-50-25 model, altså det med, at man skaber nogle muligheder for at kunne have nogle succestræninger ned efter, og nogle udfordrende træninger op efter, har jo udover nogle spilmæssige fordele, kan det jo også have nogle fordele for trænerne, at man i gåseøjne er tvunget, forstået positivt, ind i at have dialog med flere trænere i foreningen, og det tror jeg kan være med til at skabe noget netværk, og specielt det med, at man finder ud af, ligesom det sidste spørgsmål vi alle tre fandt ud af, at det var vanskeligt at svare på, så går man ikke alene med nogle opgaver eller spørgsmål, når man er træner. Det er noget, der går igen hos alle. Så man kan godt skabe nogle rammer inden for foreningen, som gør, at man kan imødegå den der ensomhed, eller i hvert fald det med, at man føler, at man kan stå alene med nogle ting. Kanskje akkurat det nettverket i jorden noe som vi alle sammen har skapt i håndbolten og eisene vi venner utbyggvingen og så videre. Hvordan bruker du til dømes nettverket, eisene tvers om fel og også? Ja, altså jeg akkurat började vi se utbyggvingen og det var ordentligt godt, altså da vi var der første skajald, vi var inne på fjers og man ble sett i bølger og det var fra imisk og fel og noen. Beina vi her kommer til kontakt med ånder som trener eisne gent i fyrstan og kommer å snakke med deg, hvordan de gjør det. Og så har vi håndballsambandet ofte er sånne uiblåster vendinger her i Allandslisvennerne og Klaus. Så de kommer og har en vendinger for uiblåster. Hvordan skal man gjøre en annerledes vending? Og det er aldri ordentlig godt. Jeg har vært vidt til nesten kvart av dem som her var. Og her møter det så eisne ørenvenneren. Och så plutselig vi har standa ensamma som vänner och chaltor till dem så här har vi inte några största vänner som vi får vita dagliga hur viktigt det är för handbollsspelare att vänja största nästan mer än handboll. Och handbollssamband är verkligen sätta en största vänner som man kan hejta. Och därför är så eisne beina vi gör nu tar man för igång och här får man så program där var en målmansmännare som man kan eisne du har fatt då. Det alltså självt om du är vänner så det är en uppgave. Jag följde inte lika lätt att vänja styrke som att vänja handboll. Du kan inte du allt och ta det ordentligt gott att få input och vara vi i tajmon som man diskuterar och reflekterar vad andra gör. Det är öliga viktigt. Och spårningar vi måste synka. Och så säger mikrofonen här. Hvordan får vi bedst jeres budskab ud til klubberne? Altså, jeg tænker specielt på de yngre aldersgrupper, det med at fokusere på bredden og den positive oplevelse for alle altså børnene. Altså, hvordan får vi bedst budskaben ud til klubberne, uden at de ser det som noget negativt? Ja, hade ju kusser häsen spårningen om att vinna och att luttaga och det flera imse matar att vinna på, alltså det vi vinna och männing och så vidare, männa spelare. Och i vänjar utbyggningssjoken är det så här att se utbyggningsna förre pastoren till böd från man börjar till man till vid 12 år. Så då nästa pastoren till da man begynner å være unger fra 13 opp til 18. Og det er helt øyelig at det var øyelig større dente lagter av at lottøkene tja bødnen og ungen, og så er det sånne spørninger nær det så at man fokuserer mer på det at begynner vi at skulle avrige ordentlig mot til å vinne. Men tjåken er det helt øyelig at det var lagter øyelig større dente av at det snur seg om lottøkene, det snur seg om spill, og det snur seg om den fellesskapen som man parster av. Det skal jeg jo ikke man lærer akkurat etter vennen, som eisner forlager som man skal bruke noen grupper i skipene. Og det hvordan samband med fotboll, tøytninger mye at lære noen forlager, tar man i sånne badene aldri. Det hvordan nemmere ta enn at boja. Så vi drøyner hvordan i fotboll noen få at han båtskapen ut,
Men som han nevnte om at det spurnar skjema i Janne, da så stender vi fotbollsvødlen, så ser man ikke så skjoltan at det er folk rundt om som halda til å ha en finale mittlen Frankrike og Tyskland som i gang. Men da vet jeg bare skjei. Og jeg halte akkurat som Jørgen er det ankentøy. Ganske ofta när jag glömde att det var jävla luttlare som spännande och det inte var så jävla viktigt. Men utbyggningen över eisene ger mig förläggan till att säga ups. Det är inte så jävla viktigt bara nu. Det är några andra ting som är lika viktigt. Tycker vi ången är så frälst att man får beinar linjer, en goda linjer till världen. Det först vänjer eller föräldrar. Men hvis man bara vänder det som tanken så är det ett gott steg. Vi är det jävla nekver som är i utrådden. Det är vi där som skulle bära ända ner bådskap. Men jag undrar för spårningen nu till hon gärna vinner. Ja, jag hade det är inte ringt. Alltså jag kan tänka som döme att det har varit Jasper vänner vid Gent i Fyrstan och jag har en av fjärs. Och här var vi två vänner i en och en halv timme och vi tog 42 Genter. Och till loppet här från det bästa lägaren till det här som är i här och vill bli inte bättre. Det är enormt. Alltså här var verkligen några som kommer för fällskapen och så kommer för att bli bättre men på ett annat nivå än den bästa och här ska du lära en vändning som du räcker allt. Och du ska inte dela upp. Så blir det bara vin. Det går och det mindre går och då är allt själv att det är öliga avbjörande när man börjar att säga vi skulle vinna. Eller vi skulle vara vi men ja, vänner utbyggningen här reisen lärst med till att ta vinna är reisen att få att han läkaren som inte så går till att bli appliklisen jag vet bättre att en jenta som inte tar det hit till mål någon kanske den sista disten skeda skott till reisen jag vinna. Och tandmänningen hade eisne man ska se dem mer fokus på än att bara vinna kamper och sånt ting. Så Selvom jeg føler min læringskurve på færøsk, den er meget stejl, så risikerer jeg jo virkelig nu at sige noget, der er mærkeligt. Men jeg synes, at der er to ting i det. Jeg synes, det første det er, at foreningerne skal være meget tydelige på, hvad er det, vi vil stå for. At man definerer sig selv som forening, at man har et DNA. Den håndboldklub, jeg er en del af, har defineret sig som en rendyrket breddeklub. Og vi tilbyder træning 2 gange om ugen, uanset om man er 9 år gammel eller man er 19 år gammel. Og vi prøver stadigvæk at dygtiggøre dem. Alt det vi overhovedet kan. Fordi hvis vi ikke dygtiggør dem, så fortsætter de ikke. Hverken hos os eller hos andre. Men hvis de bliver ældre og har mod på mere, så hjælper vi dem videre til lokale klubber, som har en mere målrettet elitær tilgang til det, end hvad det hedder, vi har. Så den der med at være afklaret på, hvad er det, vi vil stå for, kan være rigtig vigtigt. Og så i forhold til snakken hele aften omkring det med forældretræner, eller i hvert fald det med at følge en gruppe over mange år, så er en af de helt store gaver ved det er jo, at hvis man står med den samme spillergruppe over mange år, så bliver man jo beriget med at finde ud af, at udvikling foregår i ryg. Så det er rigtig vanskeligt at så snakke om, hvem det er, der bliver bedst tidligst. En af de tidligste træneroplevelser, jeg havde, hvor jeg stod med nogle drenge, fra de var 11 til de var 18, det var jo, at ham, der var mest interesseret i at komme ud og få fransk hotdog og slush ice efter træning, og jeg er rigtig gode venner med ham stadigvæk, så jeg kan godt drille ham med at sige, at det bar han også præg af i den alder. Han endte jo med at spille liga både i Bjerringbro og i GOG, og en af dem, der startede relativt sent, ja, som 13-årig, og stort set ikke kunne se en streg inde på banen, uden den gjorde ondt på ham, selvom han ikke var landet på den, endte med at spille 270 landskamp. Så det er også den her, det er også en del i at kunne få dem alle sammen med. Ja, i mine øjne, men punkt 1,
finde ud af, hvad det er, man gerne vil, og så hjælpe dem videre, som vokser ud af det værdisæt, klubben har. Ja. I forhold til det, det, som Claus snakker om, det her med klubberne eller foreningerne skal være klare på sit værdisæt, der synes jeg i hvert fald, at jeg oplever, at der er alt for mange klubber, der ikke har styre eller en holdning til de ting. Vi oplever alt for ofte, at der er bestyrelser, der bliver valgt ind, og de siger, at de har ikke forstand på idræt. Og derfor kan de ikke have en holdning til de ting. Men det er jo vigtigt, at det er ikke en betingelse for at have en holdning til de her forskellige ting, at man har forstand på sin idræt, eller den idrætsgren, man sidder i bestyrelsen for. Så det er en opgave, en kæmpe opgave for de forskellige foreninger på Færøerne, synes jeg, at man har en holdning til de ting, hvad vil man stå for. I stedet for, at man bare er glad for, at man får en træner, og så smider man vedkommende ud, eller smider vedkommende ind på træningsbanen, og så håber man på, at det går godt. Ja, tak for det. Ja, bare lægge til at sånn det kappingar strukturen vi virkar eisen til tøynspårning her. Altså, når börjar man att lägga den då att vinna. Nu fyllt ju inte så väl via sociala medier är utrådtargrenar kunskera ta det röska bort när vi ute, men så är bara att det är galtant för nästan öll för fotbollsfellow att oavsett om det är ett lag för andra så ser man en mynd och tid hvis han var gentle och tid var ordentligt raskare och så ser man urslit. Så att verkligen är att det är runt om att det är vi som urslit någon och hur så vidt ordentligt skulle färre herrna eller inte möta oss när det här vi kör länge svärd. Så. Ja. Mit spørgsmål er mere til dig, Claus. Du sagde, at den gode børnetræner, han og hun, var opmuntret til at eksperimentere, som jeg synes var super fedt. Men jeg synes måske lidt svært, hvad lægger du i det? Altså udover, du nævnte hallerne på Færøerne, men hvad lægger du i det sådan konkret for træneren, og hvad kan træneren, hvorvidt, om end det er en forældretræner, som er der, måske kvæg sine børn, eller en ungdomstræner, eller en ung træner, som er der kvæg, at de ser op til en eller anden, og kan godt lide at blive set op til. Altså, hvordan inkorporerer vi det i træningen? Fordi i den færøske fodbold, der har vi problemer med, at vi får ikke tilskuere nok. Og det er måske, fordi de ikke eksperimenterer nok. At det kunne være det andet på resultaterne, forskellen på dem. Jamen, tilgangen til træningen, synes jeg, det er vigtigt, at man bliver åben omkring øvelserne, og at man ikke går ind for tidligt og for meget, og så fortæller, hvad løsningerne er. Altså det med at skabe nogle åbne øvelser med flere valgmuligheder, så spillerne får rum til at kunne træffe nogle valg, i stedet for, at vi ret tidligt går ind og siger, at hvis du spiller den derover og løber derhen, jamen så lykkes det hurtigere. Fordi det her strider jo også lidt imod, hvis man vil opnå hurtige resultater. Fordi jeg oplever, at den kreative, selvstændige atlet tit kræver lidt mere tid for at kunne forløse potentialet, fordi de selv skal finde vej derinde. Og det er lidt billedet med GPS'en. Jeg får helt sikkert brug for GPS, når jeg skal køre rundt på jeres fantastiske øer de næste dage, men risikoen er jo også for, når jeg slår GPS'en til, at min hjerne går i dvale, og så næste gang jeg skulle finde det samme sted, så bliver jeg nødt til at bruge GPS'en en gang til. Og jeg føler lidt, det er det samme, der sker, hvis vi er for utålmodige på atleternes vegne, spillernes vegne. Det er det her med, at vi har jo et stort fagligt overskud. Det vil sige, hvis vi spiller lidt skak med vores atleter, så kan vi godt få lidt hurtige, kortsigtede resultater med det, men min oplevelse er bare, at dem vi giver tid til at navigere inde på banen selv, det er tit dem, der bliver de dygtigste, og det er også tit dem, der bliver de mest seværdige. Vi klarer en sådan spørning at sige, eller hvad med Schenk? Ja. Jeg vil ikke køre en anden mål oppe i Podlum, så jeg regner i færøst, og kanskje du kan omsette for Claus, til jeg hører hans mening.
Jeg husker om altså jorden var inn til Eidsinde, men det blir en pasta av vending som specialiserer Eidsinde, som til börjar vid styrkevending, som håndboll, ordentlig viktig i håndboll, eisende svimming. Det ofte som en avbjøring at foreldren, at de ikke har som en ordentlig utbygging ut her. At du kan ordentlig gjøre en feil her, hvis du gjør akkurat skaft vid styrkevending eller fysioterapi og sånn. Så jeg vil jo høre, altså hva like lute her, tjafeleie og så samband selv, og så utsatte samband at mennene vending inn akkurat hette øker. Det er ofte at du har ikke nok penger inn en feleie, og så setter en fysioterapeut som har en ordentlig utbygging for styrkevending. Og det blir foreldrene sin det bender om, at de kan ikke take det selv, at hvis du gjør en feil her, så blir det helt galt. Og det er som utsatte som det blir ordentlig viktig vi tog. Så jeg husker bare om hva en god strategi for det hette, til at utbygge foreldrene, at det tenker som en generelt venner inn som kan være del ut i flere imist utsatte, og hvis du gjør seg selv har som en mening av det. Ja, og det er særlig mot til kroppslig vending også då. Ja. Han spør om hvilket ansvar har klubber og idrætsforeninger i forhold til styrketræning. Hvornår kan man begynde med styrketræning, på hvilken måde, og hvordan får man en tryghed om, at de træner korrekt styrketræning? Det sidste først. Sikkerheden opstår jo ved, at den, der træner dem, har forstand på det. Meget banalt, at når vi kommer ind i noget omkring styrketræning, så er det jo ekstremt vigtigt, at det er veluddannede folk, så ikke der er noget, der går galt. Samtidig så har de seneste års forskning jo med al tydelighed vist, at vi skal ikke være bange for at gå i gang med den fysiske træning tidligt. Det er en skrøne noget omkring hæmmet vækst og sådan nogle ting. Så for mig drejer det sig rigtig meget tidligt om motorisk træning og koordination og balance og de ting. Jeg har en generel oplevelse af, at børnene står markant svagere på de områder, end de gjorde for 15-20 år siden. Og det har jo nok også noget med, hvad de ellers bruger tiden på. Men jeg tror umiddelbart, at uanset hvilken sportsgren vi repræsenterer, så at have grundlæggende kropslige færdigheder er jo fuldstændig afgørende for at kunne tilegne sig de færdigheder, idrætsgrenen kræver. Så det ville være helt klart der, jeg først satte ind frem til en 11, 12, 13 års alderen. Det ville være på de parametre der. Og så er det jo træning med egen kropsvægt, og så begyndende styrketræning. Og så tror jeg, det sidste og det vigtigste råd, det er, at det bliver vi nødt til at individualisere, når vi går i gang med styrketræningen. Fordi børn på 12-13 år kan jo have krop som en 17-årig eller som en 9-10-årig, så vi kan ikke bare række et program ud og sige, nu starter I med de her ting. Vi bliver nødt til at gå ind og kigge på hver enkelte atlet og se, hvor langt han eller hun er i deres fysiologiske udvikling, før vi går i gang med det. Tak for det. Og der var det sidste årene i kveld, ved det færden vel og virkelig udom tøyene, men stor takk for det til Troy, at jeg vil luttakke. Jeg hadde vidt færre klappa for dem. Ja. Og jeg får så eisen at takka for meg, og takka for i kveld. Og minne også at en fyrelesser vil så eisen i Klaksvig i morgen. Her evne vi nøglund det samme, men vi gjør en luttakkeren. Klaus vil ikke hånde vi. Men takk for i kveld.